Men för poängen var det rätt att få sig en helensk ledning 1-0.
ska köra. Yeah.
Det var jättefint. Den jävla vikten med poängen 11-12. Som sagt, man får ju visa vad man går i anfallet. Man får ju precis vad man kör och tar på sig. Kommer han surf? Det är bra, han gör det fint. Det är inte med poängen. Det är den där fantasien. Det är kallt då. Thank you.
Paolo Sättes matchen, han gör det med full kraft. Kunde lika på mig. Vem ska få initiativet inför den avgörande poängen? Ja, det gör jag. Jag har fått chansen. Du har någon sätt på 102. Du kan sätta den här som
till Rolling Lights av Yellow. Och det kan vara lock till rock och rör på den här.
Rattvängen 3-5, de är lite pressade. Så nu kommer det så Sarin som man ska köra. Vi kan köra.
sättet och har det på sätt också. Ja, det är så här, kör vi vidare. Nu ska vi klämma in dem ordentligt. Daniela sätter poängen. Ja,
kommer hela tiden på tredje delen av banan. Thank you.
till mitten. Precis när han har lagt med handen i första sätet. Har vi nu alla? Vem ska få initiativet? Vi kan stanna på med oss alldeles strax här inne på arenan på Torsjö Fysikspelet.